Rina Rekkele är på väg till vinnarcirkeln. Hennes tetrick Vanja har imponerat något oerhört här i första uttagningen till svensk uppfödningslöpning. 12-8, ett par tiondelar bara över Smoke & Joe's svenska rekord. Kerstin delar ut blomster och priset till Rina. Stort grattis! Tack så mycket. Vilken häst du har. Han är fin. Det är bara att köra på. Ja, det verkar vara så. Bara, ja, du hade ju ett dåligt utgångsläge, men du löste ju det ganska tidigt. Jo, jag tittade några lopperna härifrån. Jag såg att det är så runt en bana att bättre att köra fram direkt innan det kommer kurvan. Första gången du är på Jägersro? Jo, jag har aldrig varit, fast jag jobbade hos Veijo Heiskanen fyra somrarna när jag var ung, men jag har aldrig kom hit med hästen. Och tävlat? Nej. Nej. Vad finns det mer att säga om den här hästen? Nej, han är bara talang. Och han har bra motor och han är snabbt och han går ganska lätt. Vad händer nu fram till finalen? Vi stannar kvar här och sen vi kör finalen och hoppas allt går bra. Det kommer inga konstigheter. Nej, då får du bättre spår också i finalen. Om du inte väljer spår 8. Jag kommer inte att välja spår 8. Stort grattis! Välkommen tillbaka den 20 november i finalen. Tack så mycket. Rina Rekkele och hennes kanon Tetrick Vanja vinner den första uttagningen.